slog rakt igenom pansaret. Fienden träffad. Bra skada. Bra skada. Vi slog rakt igenom pansaret. Vi slog rakt igenom pansaret. Vi slog igenom pansaret. Vi slog igenom pansaret. Fienden träffad. Genomslag. Fiendevagn nedkämpad. Utslaget. Nästa. Vi slog rakt igenom pansaret. Genomslag. Fienden träffad. De är ute ur striden.
kvar. Stop.